Vi ger oss in i en tid då människan har börjat bruka jorden. Handeln ökar och bronset såväl som järnet blir nya maktfaktorer. Nu föds hövdingen och med det gör våld och makthunger entré i Sveriges historia. Skulle vi kunna säga att Dick och jag befinner oss i demokratins högborg i Sveriges riksdag, och det är här själva makten är koncentrerad. Men det här är ett ganska nytt påfund. Alltså, när kom makten till Sverige? Ja, den här typen av makt, alltså modern, representativ, folklig demokrati, det är ett 1900-tals påfund. Men rötterna till den här makten, grogrunden till den, den finner vi yngre stenålder, när jordbruket kommer, när folket växer och man måste organisera sig. Och resultatet av det, den första riktigt starka makten med hövdingar, den finner vi i nästa epok, den som traditionellt kallas bronsålder, med krig, våld och status på agendan. En helt annan typ av maktmänniskor än de som huserar här i riksdagshuset. I Västergötland, på den bördiga Falbygden, som är en av världens megalittätaste trakter, finns inte mindre än 2/3 av alla gånggrifter i Sverige. Kolla! En gånggrift, kan man säga, är en begravningsplats av gigantiska mått. Och så kallas det här för nyckelstenen. Och hur den kom hit är alltså ingen som vet. Det enda man kan sluta sig till, det är att det har med makt att göra på något sätt, måste det ha det. Därför att det är så mycket som krävs för att få upp de här stenarna på plats. Mängder av människor, mycket logistik, förmodligen massa ordergivning, kanske slavar, kanske någonting annat. Men makt, det är vad det handlar om. Om man undrar i sin stilla sinne, hur kan det komma sig att det finns såna här gånggrifter från Sverige via England, Frankrike, hela vägen ner till Medelhavet? Fanns det för så många tusen år sedan ett kulturutbud? Alltså, åkte någon ner och lärde sig hur man gjorde? Och hur får man upp dem? Det är fortfarande ingen som vet. Så att, har ni någon bra teori, marknadsför den. Vi lämnar gånggrifterna och tar oss till cirka 1800 år före Kristus. I nuvarande Irak blomstrar då metropolen Babylon, ett imperium med avancerad lagstiftning. Kreta stoltserar med labyrintliknande palats på orter som Knossos. Och i faraonernas Egypten står Keopspyramiden redan färdig sedan 1000 år tillbaka. Från dessa mäktiga riken sprider sig handel och kultur och når ända upp till våra breddgrader. Det här med att makten utvecklas märker vi tydligt i hur gravmonumenten blir mer och mer imponerande. Och ett av de allra mäktigaste ligger här på Österlen i Skåne. Det här som jag står framför skulle jag faktiskt kunna drista mig till att säga att det är Sveriges motsvarighet till pyramiderna. Skandinaviens största gravröse, och då är det inte Dick jag pratar om, utan Dick, berätta. Ja, det här är ju då det som på vägskyltarna kallas för kungagraven, men som säkert inte alls är en kungagrav. Kiviksgraven är väl det allra vanligaste, och det är idag ungefär 3,5 meter högt, men det har varit ännu större. Någonstans mellan 7,5 och 14 meter har det här varit, och man har sett det från hela sjön där utanför.
Det här är en grav, så mycket vet vi. Men sen har man spekulerat mycket i vem eller vilka som ligger här. Ops, jag sa vilka, för att det är mer än en, det är en ny kunskap. Det visste man inte för 10-15 år sedan. Men forskningen har gått framåt och man har alltid utgått ifrån att det har varit kungar här. Men det visar sig vara något helt annat. Något helt annat som har legat begravt här inne. Exakt. Vi går in och tittar. Men titta. Visst. Länge trodde man att det här var en kungagrav. Här skulle alltså ligga en stor, mäktig person. Men när man sen mer noggrant studerade benen som man fann inne i graven så visade sig de tillhöra flera personer, ett antal tonåringar. Vad visar egentligen bilderna? De tycks föreställa en procession och något som liknar religiösa ceremonier. Jag vill bara titta, peka lite här. De här runda sakerna ser nästan ut som fantomens goda märke. Man skulle säga att det är solsymboler eller julsymboler. Det är ja, eller jul, nämligen, för jag såg ju här borta också. Men framförallt, det där är ju ett omegatecken. Det här är vid en tidpunkt då det grekiska alfabetet ännu inte är riktigt färdigskapat. Så det där, det är en gåta. Är det här en berättelse eller är det konst? Idag skiljer vi på det ibland. Men de som har gjort det här har förmodligen inte sett någon skillnad. Det här är säkert rituella heliga tecken. Där man sker något som var så självklart för dåtidens människor att det inte behövde förklaras. Det här är symboler för gudarna, för döden, för livet. Symboler som vi inte kan avkoda idag. Vi saknar nyckeln till det här. Vi ser någon sorts lämning av en tankevärld som är flera tusen år gammal. Vilka var då tonåringarna som låg i den förmodade kungagraven? Var de prinsar eller var de offer till gudarna? Idag vet vi inte, men sannolikt så finns svaret i gravens dekorerade hällar. Bronsålderns rika variation på ristningar och andra avbildningar är öppna för tolkning och väcker många frågor. Hur var de klädda egentligen? Hade de badbyxor och hatt som de här figurerna tycks ha? Och varför är vissa kroppsdelar så framträdande? Alltså, ju mer man ser på de här sakerna så slås man ju av varför i hela friden har alla så gigantiska vader. Och det finns ju lika många tolkningar som människor på det här. Kanske var ett skönhetsideal, kanske var lättare att knacka ur. Den som vet hur folk tänkte för 4000 år sedan kan ju räcka upp en hand. Men vi vet faktiskt hur folk gick klädda för 3500 år sedan. Det är alldeles sant. Men för att få reda på hur det såg ut så måste vi ta oss över till vårt grannland, Danmark. Under bronsåldern var kulturen i Danmark i stort sett densamma som i Skåne. Och därför får vi genom det här danska fyndet som vi nu ska lära känna också veta hur vi i Sverige var klädda för 3500 år sedan. År 1921 gräver man ut en gravhög vid byn Äktved på södra Jylland. Längst ner i högen finner man en ekkista. När man öppnar kistan finner man först en hinna som försvinner efter ett tag. Senare inser man att den här hinnan är en del av en död människokropp som har lösts upp när den har kommit i kontakt med luft. När man sedan undersöker innehållet närmare så ser man att det är en död kvinna, resten av en död kvinna man har hittat. Hon har lagts på en kohud och man har dragit en yllefilt ovanpå henne. När hon dog var hon i 17 års ålder. Ganska kort, 160 cm lång. Och ganska smal om livet.
Äktvedsflickan var klädd i en kortärmad tröja av ylletyg och en mycket kort kjol av flätade yllesnoddar. På hennes bröst fanns en rölläcka och den tillsammans med årsringarna i ekstocken visar att hon begravdes på våren år 1370 före Kristus, alltså för nästan 3500 år sedan. Välbevarade danska fynden kan med fördel jämföras med sånt som man har hittat i gravar i Sverige från samma tid. Som här till exempel. Det här är bältesprydnader. De här askarna och brons, dyba brons, de satt på ryggen fästa vid bältet på kvinnor under bronsåldern. Sådana här spiraler och mönster som vi hittar ända nere vid Medelhavsområdet. Och det här, det är sånt som satt på magen, också det fäst vid bältet. Mycket mer typiska för Skandinavien. De här stiliserade hästarna som man finner i spiralmönster. Och varför har man då använt sig av sådana här föremål? Ja, de har åtminstone askarna en praktisk funktion, men framför allt har det rört sig om status, fåfänga, lyxmedvetenhet. Brons, det dyrbara överklassmaterialet, det har man låtit använda på det här sättet. Man ristade vid vattnet, man färdades på det och man offrade i det. Och en av våra äldsta mordgåtor, som också är en unik källa till kunskap om den här epoken, tycks ha ägt rum vid vattnet. Hällristningar är ett fantastiskt komplement till arkeologiska utgrävningar. Genom att studera de här ristningarna så får vi ledtrådar in till forntida människors tankebanor, religion, politik, teknik och så vidare. Man börjar att knacka fram hällristningar redan under stenåldern, men det är framförallt under bronsåldern som man över hela Sverige börjar ta fram de här i stort mått. År 1994 togs hällristningsområdet i Tanum upp på världsarvslistan. Inom världsarvsområdet kring Tanumslätten så finns ungefär 500 hällristningsplatser. Och vidgar man området ner över Strömstad och Lysekil så är antalet hällristningar över 5000. Och man upptäcker nya hela tiden. Under vinterhalvåret så tar man omsorgsfullt hand om de tusenåriga ristningarna som annars riskerar att snart försvinna. Ja, det är nog ingen som har varit här på några dagar. Den här hällristningen vi ska kolla på nu, den är inte i bästa skick. Det är nämligen så att sura regn från industrin löser upp graniten. Ytan blir porös så att vatten kan tränga in och under vintern spränger sedan frosten bort korn av graniten. Här kan man säga att man har lagt ut duk då. För att det ska bevaras till eftervärlden. Här med olika metoder. Lekakulor. Nej. Här får jag inte upp. Men så här gör man för att bevara hällristningar. Ja, det förstår man ju. 3000 år. Det är klart det sliter. Titta här. Det gemensamma för hällristningar är ju att de är riktade mot där folk transporterade sig. De här befinner sig nu i ett jordbrukslandskap, men för 3000 år sedan ungefär, då var det ju skärgård här och vattenvägar. Och det blir ett helt annat intryck om man tänker utifrån det perspektivet.
Att skeppen betyder mycket, det förstår man när man ser mängden av dem. Är de krigsskepp? Eller är de handelsskepp? Eller kanske symboliserar de resan till dödsriket? Det heter ju hällristningar, men det har ingenting med ristning att göra. Symboliken i de föremål man avbildade, de är vi inte säkra på. Men det här, det vet vi hur det går till. Det här är en knacksten. Den är av hårdare karaktär än den stenen jag ska knacka ner i. Sen så utrustar man sig själv med en god portion tålamod. Sen är det bara att börja. De som ägnar sig åt det här, de har ju för mycket fritid. Där, redan där gav jag faktiskt upp. Och då kan jag meddela att ett 3 decimeters skepp tar effektiv tid, cirka 12 timmar att knacka ut. I norra Sverige är skeppen och jordbruksmotiven färre. Här visar hällristningarna istället att jakten på ren och älg var viktig. Och här uppe fortsatte man ju också att leva som jägare mycket längre. Den här röda färgen tillsammans med svart och vitt, de 3 urfärgerna. Och de förekommer i alla uråldriga kulturer över hela världen. Rött, det är då magins och livets och blodets färg. Röd ockra. Det får man fram genom att ta just ockra, röd ockra, och så, man kan säga att det är en slags rost. Och så smälter man älgfett. Och tillsammans så bildar ju det då ett klet. Och det har man, inte minst här i Jämtland, använt att fylla i de hällristningar som man har gjort. Här bakom mig så kan vi se ett utmärkt exempel på det. Och det förhärskande objektet för avbildning här i Jämtland, det är älgen. Men variationen över Sverige är väldigt stor. Nere i södra Sverige dominerade jordbruket, men framförallt ökade handeln kraftigt. Vi bytte pälsvaror och bärnsten mot bland annat brons. Själva ordet brons kommer från Brundisium, som är det gamla latinska namnet på staden Brindisi i Italien, som var känd för sin bronstillverkning. Bronset var dyrt och därför var det bara de mäktiga och rika som hade tillgång till det. För forntidens människor har sjöar, vattendrag och våtmarker magisk betydelse. I vattnet offrar man till gudarna. Vid Fröslunda utanför Lidköping gör man 1985 ett världsunikt fynd. I en åker som tidigare varit en del av sjöbotten i Vänern hittas 17 stycken sköldar från 700-talet före Kristus. Sköldarna är lövtunna och av det kan man räkna ut att de aldrig var tänkta att användas i strid. En tolkning är att sköldarna ses som en sorts solsymboler som offras för att blidka gudarna. Många vapen har hittats på dessa platser som en gång varit sjöar eller våtmarker. Det kan vara fiendens erövrade vapen som offras. Kanske som ett tack för en ärorik seger.
De rika fynden av vapen är ett exempel på att våldet mellan människor ökar. Och nu importeras också för första gången ett vapen till våra breddgrader som inte är avsett för jakt på djur, utan det är skapat speciellt för att döda människor. Svärdet. Svärdet, ja, det här är ett typiskt bronsålderssvärd. Importerades från Donau-området cirka 1000 före Kristus. Det här är det nya vapnet för härskarklassen, krigarna. Statusvapen lika mycket som det är ett vapen för att hugga och sticka med. Och nu eskalerar allting fort. För om en grupp krigare, hövdingar, börjar skaffa sig svärd, då måste de andra också skaffa sig svärd. Annars riskerar de att halka efter i utvecklingen och bli dödade. Det är sånt som vi idag kallar kapprustning. Som kärnvapenkapprustning, men på en lägre nivå. Svärden kommer bland annat till användning för att försvara byn mot fiender. Men dessutom används de för att stilla den makthunger som nu började sprida sig och genomsyra de små samhällena. Varför skulle man arbeta för att tillägna sig mark och naturtillgångar när man lika gärna kunde ta det med våld? För de omkring 15 000 människor som bor i Sverige för 3 000 år sedan blir det nu allt vanligare att dö till följd av mänskligt våld. Vår historias första kända mordoffer kommer från just den här tiden. Det här, det är den mördade. Det vet vi. Vi vet att han var en man. Vi vet att han förmodligen blev mördad med en sån här holkyxa med bronsspets. Men omständigheterna runt omkring. Vad var det som hände? Och vem var han? För 3000 år sedan så låg vattenytan här ungefär 17 meter högre. Det som idag är en äng var en fjärd och längs den nuvarande skogskanten låg bebyggelse, åkermark och gravfält längs stränderna. Och det var just här, Granhammar i Uppland, som man hittade honom 1953. Och tack vare ingående analyser av hans skelett, hans kläder och de redskap man hittade på honom, så har man kunnat få veta väldigt mycket om honom. Detaljer om både hans liv och hans död. Mannen från Granhammar låg inbäddad i det som en gång varit sjöbotten. Det har varit syrefritt så leran har bevarat trä, metall och ben. Tack vare det och modern vetenskap och kriminologi har man lyckats få fram detaljer i Granhammarsmannens liv ända från födseln till hans sista minuter i livet. Granhammarsmannen var när han dog ungefär 50 år gammal. Hans 180 cm långa och mycket muskulösa kropp var över medellängd och den var märkt av hårt arbete och umbäranden. Bland annat hade ett revben gått av och sen läkt. En så kallad isotopanalys har visat att den döde tycks ha varit mer förtjust i fisk som vuxen än som barn. I övrigt verkar han ha ätit en allsidig kost. Även om han åt mest fisk så är det mycket karies. Han måste alltså haft en väldigt tandvärk, en konstant tandvärk. Och tänderna har använts i arbetet därför att man kan se att de är nedslitna. Och genom att studera resten av skelettet kan vi se var han kom ifrån, vilka resor han gjorde och var själva mordet skedde. Olika halter av strontium i skelettet kan visa ungefär var en människa levt. Vi vet att Granhammarsmannen tillbringar sin barndom någonstans söder om östra Mellansverige tills dess att han fyller 10. Sen händer något.
För plötsligt så flyttar han en lång sträcka och hamnar i södra Sverige närmare Skåne där han bor och arbetar under många år. En så pass lång och plötslig flytt vid den här tiden kan mycket väl bero på att han har flytt eller har blivit bortrövad. Forskarna har kommit fram till att det här var vad vi idag skulle kunna kalla för en vanlig människa. Han arbetade förmodligen med skinnarbeten. Det kan man se eftersom man har hittat verktyg gjorda av djurben. I vissa fall även kombinerat med en liten bronsspets. Det här är förmodligen en liten syl som har gjort att man har kunnat sy ihop olika skinnstycken. Och genom att se de här utformade så kan alltså forskarna sluta sig till att han förmodligen dessutom var högerhänt. Men varför mördades just han? Ja, sanningen att säga så kommer vi nog aldrig få reda på det exakta motivet. Men däremot, genom att studera skadorna på skelettet, så kan vi se vad det egentligen var som hände. Granhammarsmannen har träffats av ett hugg snett bakifrån, vilket kan innebära att någon eller några lurpassat på honom. Han har skador på vänster arm som han sannolikt försökt skydda sig med. Och han har ytterligare 19 hugg på vänster sida av huvudet. Ett kraftigt hugg, troligen det sista, har träffat honom rakt i ansiktet. Och det har med största sannolikhet varit ett dödande hugg. År 2009 gjordes en grundlig rekonstruktion av Granhammarsmannens kranium. Han hade blå, aningen snea ögon. Och helhetsintrycket är ett ganska bistert utseende med nordosteuropeiska drag. Mannen från Granhammar, ett av vår historias första kända mordoffer. 3000 år gammalt. Det är ett avtryck från en tidsepok där bronset till stor del styrde Sveriges historia. Så kommer en tid då det blir ont om brons. Vi vet inte varför, men plötsligt sinar tillgången till brons och det flyter inte in lika mycket i Sverige som tidigare. Istället får vi en ny metall. Vi får järn. Svenskan, alltså de som sen kommer att bli svenskar, de lär sig det här någon gång mellan 1200 och 1000 före Kristi födelse. Och 300-400 år senare, ja då är det storskalig järntillverkning i Sverige. Och vi hittar mer och mer av det här ju mer vi gräver ut i naturen. Och järnets ankomst är en mycket större revolution för mänskligheten än när bronset hade kommit. Vara smed, ett gammalt hedligt yrke som i gamla tider hade ett oerhört högt statusvärde. Det vet ju alla som har läst Asterix. Det här är svårt. Det är bara det att det kan vara svårt för oss moderna människor att förstå att det här är en revolution i Sveriges historia. Metaller har varit oåtkomligt, det har varit dyrt, svårt att framställa. Men när järnet kom, då blev det tillgängligt för gemene man. Och så fanns det ju faktiskt i Sverige, i myrar, botten på sjöar. Så vi kunde utvinna det inom landets gränser. Fan vad kul det här var! Hur i hela friden framställer man järn av svenska råvaror? Ja, det är ganska enkelt, förhållandevis i alla fall. Det här är gjort från en myr. Den är väldigt järnmässig.
innehållsrik. Det kan man se att den är så här rostfärgad. Sen tillsatte man eld till detta. Man rostade helt enkelt den här jordenheten och då fick man alltså rostad myrmalm. Om det är sen så att man vill gå vidare i förädlingen så tillsätter man mera kol, man tillsätter mera luft och då får man detta. Det här kallas för lupp. Långt ifrån renat, mycket slaggprodukter. Så det här får man bearbeta på städet oavsett om det är en sten eller om det är ett vanligt traditionellt städ som vi tänker idag som är gjort av järn. Man slår ut alla slaggprodukter och kvar får man då den rena järnbiten. Alltså väldigt mycket handkraftsjobb. Tenen är den rena järnbiten. Vill man gå vidare ur den processen så kan man tillsätta kol, ytterligare kol. Då får man det här. Det här är faktiskt en bit stål. För stål, det är järnmalm med kol i helt enkelt. Ja, svårare än så där är det inte att göra järn helt enkelt. Så har ni en myr hemma, försök gärna själva. Med hjälp av järnet kunde man arbeta snabbare och mer effektivt. Och det ledde till ett rejält uppsving för hela befolkningen. Bönderna kunde tillverka mer avancerade verktyg, soldaterna fick kraftfullare vapen och makten växte sig allt starkare. Under denna maktens ålder i Sveriges historia finns det en sak som påverkar allt mycket mer än något annat. Det påverkar all vår kultur, språk, skrift, dryckesvanor, handel, import, export. Det påverkar kläder, dräkt, smycken, allt möjligt. Även religion, samhällsföreteelse som maktutövning och militär taktik. Allt påverkas. Det handlar om ett imperium, ett maktcentrum som växer fram i hela Medelhavet, kommer att omfatta halva Europa och som de som levde i nuvarande Sverige inte kunde undgå att påverkas. Det är nu vi får kontakt med Romarriket. Alla hövdingars blickar vänder sig mot det mäktiga imperiet och låter sig inspireras för att än mer effektivt manifestera sin makt. För 2000 år sedan fanns ett mäktigt rike som skulle påverka vår del av världen mer än något annat. Romarriket. Det romerska riket utvecklas till en stormakt från 200-talet före Kristus till tiden före Kristi födelse. Då börjar romarna få kontakt med germanernas värld i norra Europa. Och Roms geografer och krönikörer börjar då berätta om folken här uppe i norr. I den romerska historikern Tacitus verk Germania, skriven år 98 efter Kristus, så nämns ett nordligt folk som utmärker sig för sina skepp. De kallas för svioner, och det är traditionellt sett den första benämningen på svenskarna. Om Sverige hade blivit erövrat av romarriket, då hade vi förmodligen sett gott om sådana här statyer lite överallt i vårt land. Och inte bara de här gipsavgjutningarna som idag finns på Historiska museet i Lund. Men romarna erövrade aldrig Sverige. Varför då? Ja, det är en bra fråga. För det hade de mycket väl kunnat göra om de hade satsat på det. Men år 9 efter Kristus led de romerska legionerna ett stort nederlag i slaget vid Teutoburgskogen, nuvarande norra Tyskland. Och därefter bestämmer sig romarna för att inte fortsätta expansionen och nöjer sig därefter med att ha fredliga relationer med alla de som bor i Germanien. Germanerna, det är ju romarnas samlingsbenämning på alla de folk och stammar som finns öster om Ren, där svionerna, svenskarna, är bara en av många. Så under de hundratals år som nu följer så har vi goda, fredliga handelsrelationer med imperiet i söder. Kontakten med Rom lockar också folk från Nordeuropa att ta värvning i den romerska armén. Ett lite udda spår från de här soldaterna finns på Historiska museet i Stockholm. Den här lilla bronsbysten,
Den plöjdes upp i en åker i Albeke socken på Öland i början av 1900-talet. Men den påminner inte alls om den typ av människoavbildningar som vi brukar ha från Norden vid den tiden. Den påminner mycket mer om till exempel en romersk kejsare eller en stor man i ett rike vid Medelhavet. Vi vet att många ifrån nuvarande Nordeuropa, Sverige också, åkte söderut och tog värvning i romerska armén, tjänade guld och silver och återvände sedan med allt det här i bagaget hem till sin hembygd. I det här fallet till Öland. Där den här, för oss helt anonyma ölänningen, uppenbarligen har velat skapa ett minne av sig själv och därför låtit förfärdiga en liten romersk byst, mannen från Albeke. Just det öländska landskapet är rikt på avtryck från den romerska kulturen. Än idag kan vi se rester från till exempel fornborgarna Ismantorp och Eketorp. Exakt vad de här borgarna användes till, det vet vi inte riktigt idag. De kan användas som rena varulager eller som flyktplatser för folk och boskap under krig. Det finns också teorier om att de är ett uttryck för hövdingars önskan att manifestera makt. Kanske användes de som insynsskyddade samlingsplatser eller så byggde man dem för att bevaka gränser och farleder. Och därför var byggena så imponerande för att verkligen synas. Men vilka var det som byggde allt det här, skapade denna nya kultur med hus och fornborgar? Jag svarat är att det är hövdingar, en ny typ av maktmänniskor som förmodligen har lärt sig sin maktteknik i kontakterna med romerska riket. Och nu sprider sig deras nya kultur och deras samhälle steg för steg genom Sverige och Norden. Vi kan se dem framför oss, bokstavligt talat. Vi vet precis hur de var klädda. Man har grävt ut deras gravar, till exempel i Högom utanför Sundsvall, där det ligger en hövding på en bädd. Man har grävt ut deras högar i Vändel och Valsgärd i Uppland, där man kan se deras båtar som de är begravda i, deras hjälmar och deras praktföremål. Men det finns en nattsida, en baksida av myntet i denna maktens framväxt. För när någon tillskansar sig den här hövdingamakten, då finns det alltid några som måste betala priset. För första gången har vi nu trälar i vår historia. De kunde vara krigsfångar eller människor som rövats bort från sina byar och sedan sålts som slavar. Men en träl kunde också vara någon som sålt sig själv eller sina barn för att inte svälta ihjäl. För som träl är man åtminstone garanterad någon form av mat och husrum. För en träl är ju en dyr och värdefull investering, så det är upp till ägaren att, precis som med boskap, ta väl hand om det man äger så att man får valuta för pengarna man investerat. Det blev nu viktigt att manifestera sina ägor, sina tillgångar, så hövdingen var nu tvungen att kommunicera sin makt till omvärlden. Och det mest effektiva sätt för att nå ut till alla undersåtar och grannhövdingar var genom skrift. Skriftkonsten har gjort entré. För första gången någonsin mutar man in revir genom att använda skriften. Och det är på runstenarna som den här inmutningen sker. Det är det romerska alfabetet som ligger till grund för vår runskrift som formades under det första århundradet efter Kristi födelse. Och i och med runorna får vi ännu en nyckel till att förstå det förflutna. Det är något alldeles speciellt med en skogspromenad om man är på väg, som Dick och jag är nu, till ett av järnålderns mest suggestiva monument. Vad är det vi ska få se? Vi ska se Björketoppstenen här i Blekinge. Vad är det för speciellt med den då? Björketoppstenen är Sveriges, världens största, högsta runmonument, men det är mer än det. Det är dessutom den enda stora, verkliga runsten vi har med en riktig förbannelse. Och det första som vi kan läsa då, det är någon som är fullkomligt skitsur, asförbannad och har suttit här och knackat in detta i stenen. Och är jätte... Vad står det? Mäktiga runors hemlighet dolde jag här. Kraftfulla runor. Och sen står det att den som förstör detta monument ska drabbas av ständig arghet. Och dessutom dö en svekfull död. Och sen så står det jag spår fördärv allra längst ner. Och då undrar du givetvis vad som menas med ständig arghet.
Arga, eller Ergir, det är den fornnordiska fornjemanska beteckningen på det skamligaste en man kunde råka ut för. Nämligen att bli en feg, tillbakadragen person och framförallt en som i en homosexuell relation påtar sig kvinnans roll och blir penetrerad. Det vill säga den som är en receiver sitter exakt i skiten, bokstavligt talat. Och det här, det är det allra mest förödmjukande du kan kalla en man. Och den som gör det här, bryter det här monumentet, ska först drabbas av detta och sen dö en svekfull död. Ja. Alltså det här är grövsta möjliga förbannelse. Men varför de reser den just här och vad det är de försöker skydda, det har vi ingen aning om. Men det verkligt intressanta är att vi ser och vi kan läsa förbannelsen. Tidigare så har vi varit tvungna att tolka bilder. Nu läser vi den här vreden och ilskan som ett budskap direkt från järnåldern. Och det är häftigt. Utifrån Björketorpstenen och några andra runstenar som står längre västerut kan vi hypotetiskt se ett hövdingadöme avteckna sig i västra Blekinge. Från Listerlandet till Ronneby. Det kan ha omfattat en tredjedel eller mer av det nuvarande landskapet. Med skriften börjar vi ana vad saker, företeelser, platser och människor hette en gång i tiden. På den här amuletten från Skåne till exempel är mansnamnet Savilagar inristat. Och han är en av våra första namngivna svenskar. En annan som tävlar om den titeln är en man med ett minst lika exotiskt namn som för 1500 år sedan härjar och plundrar i norra Europa. Den första som vi har en historia om, han kallades för Hlochelaichos. Så pass. Hlochelaichos, det är då frankiskt uttal. Han kallades för Higelac i det anglosaxiska England, Hugleik i Sverige. Och det här krigståget är alltså omnämnt både nere i nuvarande Frankrike och i England. Och dessutom känner vi till det från fornnordiska berättelser. Och de här tre stycken separata berättelsetraditionerna gör att vi kan vara säkra på att han har levt. Hlochelaichos. Hlochelaichos. Vår första kände svensk. Stava till det om ni kan. Under den här tiden som vi har berättat om blev vi fler och fler. Makt och hierarki utvecklades till priset av ökat våld. Tack vare kontakter med dåtidens mäktigaste imperium, det romerska riket, tog vi gigantiska kliv ut ur forntiden i riktning mot dagens samhälle. Då har vi lärt oss det om maktens struktur på den tiden. Och vad kan vi säga då om den här tiden vi ska ge oss in i nu? Vad är det som gäller för den? Nu kommer vi in i vikingatiden. Och ja, nu finns det hur många galna fördomar och förutfattade meningar som helst. Vikingarna med de här hornhjälmarna på huvudet med byxor och svärd i händerna. Med sköldar, hjälmar, vapen och rustningar växer makten och blir mobil när även skeppskonsten utvecklas. De allra mäktigaste hövdingarna ger sig nu ut på vattenvägarna för nya erövringar. Början på en ny epok har inletts. Vikingatiden.